Så där, jag ska lösa den här olikheten. Jag ser att x är negativt. Så det jag börjar med att göra det är att jag plussar på 4x på båda sidor. Då kommer de två att ta ut varandra och jag får att 2 plus 4x är större eller lika med 9. Sedan tar jag minus 2 på båda sidor. Så får jag att 4x är större eller lika med 9 minus 2, det är 7. Och så delar jag båda sidorna med 4. Så får jag att x är större eller lika med 7 fjärdedelar.